En helt ny funktion för lärare på It's Learning är funktionen Dina elever som du hittar uppe i toppmenyn. När du går in på Dina elever så får du en överblick över samtliga studenter i samtliga kurser som du är lärare i. Och här kan du direkt söka i alla kurser på en gång. Och det räcker att du skriver förnamnet eller efternamnet eller bara en del av namnet så söker den. Du kan också välja att gå in i någon av dina kurser och klicka för att få samtliga studenter i just den kursen. Och när du klickar upp på en student så får du upp kontaktkortet med information för den studenten. Här kommer den information som studenten själv har lagt in om sig. Här kan du se vilka aktiviteter studenten har genomfört. Här kan du se tidigare bedömningar om det finns några. Och här ute i kanten så kommer det också komma en överblick där du kan se de konversationer du har haft med den studenten. Alltså de It's Learning-meddelanden som ni har skickat till varandra. Det här finns inte på plats riktigt ännu men kommer i slutet av sommaren när det nya meddelandesystemet börjar fungera. Om du saknar en kurs här så beror det på att den kursen inte är markerad som favorit. Och i så fall går du till kurser, alla kurser. Och så ser du till att du bockar för så att du har en gul stjärna på den kursen eller de kurserna som du skulle vilja ha som favoriter och därmed få med både i snabbnavigeringen över kurser och i översikten över dina elever.